Året är 1829 och vi befinner oss i den skånska staden Lund. Det är den längsta sommardagen på året och i domkyrkan har församlingens stolthet, det astronomiska uret, stått stilla sedan i våras. I församlingen sprids missnöjet och arga röster kräver biskop Slöghögs avgång. För att tysta kritikerna bestämmer sig Slaghäck för att renovera uret. Förutom de mekaniska insatserna behövs ett helt nytt solemblem monteras på huvudvisaren. Solen såg som en central himlakropp i det astrologiska stjärntydandet och en viktig symbol för det omtalade uret. Men för att genomföra projektet tvingades biskopen kontakta kyrkans största välgörare, friherre Mannerstråle. Nu har jag hittat smeden som ska skapa vårt solemblem. Masse heter han. Det sägs att han kan utföra Guds verk. Det låter utmärkt. Jag har talat om den här smeden. Du kommer få låna de pengar du behöver, om du betalar tillbaka. Under sommaren renoverades uret och den mytomtalade smeden Masse överlämnade solemblemet i lagom tid. Allt gick enligt plan. Förutom den dagen då Mannerstråle beskådade smedens verk för första gången. Så vackert, så förtrollande vackert. Ska det verkligen synas till allmän beskådan? Det är trots allt jag som har betalat. Som om han blivit förhäxad av emblemet beslagtog han det för sig själv och tvingade biskopen att inviga ett nyrenoverat ur utan solen. Friherren lyckades få Masse bestraffad för stöld av egendom och smeden hamnade bakom lås och bom. Efter 3 års hårt arbete på anstalten i Malmö återvände Masse döende till sitt hem och sina 5 barn. Jag dömde inte fattigdom och staden. Sol! Min sol! Guds verk! Lämna oss inte! Pappa! Nu får du vandra vidare, min far. Som ensamstående förälder insomnade han i tuberkulos. I sorg och saknad tvingades de föräldralösa barnen arbeta på en av Mannerstråles gårdar. De fick ofta höra om sin far som den onda smeden som stal. Men det fanns även folk som talade om den oskyldiga smeden som skapade Guds handgjorda verk. Om hur han skulle återvända från efterlivet tills att hans rättfärdighet var utdelad. Thank you.
Nu samlar vi oss. Hallå! Hallå! Så, som ni vet så började en ny tjej i klassen idag. Hon heter Sofia. Hon kommer lite senare. Hon ska gå här med oss resten av terminen. Okej, som ni kanske förstår har vi spolat fram bandet 189 år och befinner oss i Lund år 2018. Det här är Mats. Han är egentligen en helt vanlig kille. Men som vi kommer lära oss så kan han också vara rätt annorlunda. Detta är Hans. Hans och hans kompisar retar Mats nästan varje dag. De är bra på att spela tuffa, men egentligen är de nog bara rädda för sånt som är annorlunda. Jaja, vad var vi nu? Just det, Sofia. Kom in. Sofia. Vad bra, kom in. Du kanske vill presentera dig själv för klassen. Jag heter Sofia. Jag gillar att läsa, rita. Vad bra. Jag tänkte att någon ska få visa dig runt på skolan idag så du hittar. Mm. Mats, du kanske kan hjälpa till och visa henne runt. Mats? Va? Jag sa du kanske kan visa henne runt på skolan idag. Matsalen, gymnastikhallen. Jag? Okej. Okay. Bra. Du ska faktiskt sitta där bredvid Mats. Jag har laddat. Okej. Okay. En ensam kille, ny tjej i klassen. Ni fattar. Nu slutar jag prata på ett tag så kör vi. Det var det sista. Innan vi öppnar så tänker jag att vi ska få hit lite gamla saker som har smitts här en gång i tiden. Tänk att den här gamla smedjan har stått här i 200 år. Och snart ska vi få öppna den igen. Det är lite spöklikt. Ja, men sluta nu. Nu går vi. Kolla, där sitter tönten. Vad är det? Ge mig den. En sol. Jag får den. De mobbar Mats igen. Alltså, vad taskiga de är. Kan de inte bara sluta? Det är inte okej. Ge mig den. Om du vill ha den, får du ta den. Hittat halsband. Det är väl ditt? Ja. Förresten, vad är det för inristning? Jag vet inte. Jag fick det av min farfar. Vill du slå följe? Okej. Vi tittade först och sen så småningom kom de vise männen från olika delar av världen. För de hade sett på den astronomiska. Ah, det är någonting som har hänt. Och den stannade över Betlehem. Över det stallet, den grottan där Jesus har blivit född. Och sen kommer de med sina gåvor till Maria, Josef och framförallt Jesusbarnet. Min morbror är astrolog och han säger att det saknas ett solemblem på den stora visaren.
Jo, faktiskt. Det sägs att det finns gamla skrifter, långt över 100 år, som talar om att det här vackra solemblemet skulle ha placerats upp på den stora visaren. Men jag vet inte om det är sant. Det har inte hittats. Det är ingen som har kunnat konfirmera att de texterna har funnits. Det sägs att det spökar här. Stämmer det? Haha, Mats tror på spöken. Du, det är många som frågar den frågan. I alla gamla domkyrkor så kommer den frågan upp. Att det är många mystiska saker som kan ske. För mig själv, nej, det spökar inte här. Vad är för mystiska saker? Jo, det sägs att det tänds ljus 2 gånger per år. Mystiska ljus som någon skulle ha tänt här på midsommardagen och på julnatten. Men att det skulle spöka, nej, det tror jag inte på. Nico. Ja? Var det inte familjen Mannerstråle som fick ärva alla de här gamla sakerna som återfanns i smedjan? Jo, det tror jag det var. Ja, skulle inte du kunna ta och ringa dem och höra om vi får låna dem nu när vi ska ha den här nyöppningen av smedjan? Ja, men jag ringer Hans mamma och frågar. Ja, men jättebra. Då löser du det. Ja, tack. Ja, det är Katarina Mannerstråle. Hej, Katarina. Mitt namn är Nico. Jag är från Sankt Hansgården. Din sons fritids. Ja? Det är så här. Om en vecka kommer vi att återinviga smedjan här på gården. Mm. Och vi har ju för oss att ni fick ärva en hel del föremål som smiddes där på 1800-talet. Stämmer det? Ja, men precis. Det stämmer. Min man fick ärva en massa saker där från smedjan. Från släkten. Men, ja, men det är självklart om ni vill låna de gamla grejerna till att visa upp i smedjan. Åh, oh, vad bra. Det blir jättekul att visa upp föremål som faktiskt gjorts där. Ja, det förstår jag. Ja, men det går jättebra. Men vi kan väl höras efter helgen. Ja, men vad bra. Då hörs vi nästa vecka. Det gör vi. Tack, okay. Tack. Hej. Hej. Vill du ha macka, gumman? Ja. Mm, då får du. Pappa, ska du inte säga något? Ja, men nu får du ge dig. Snälla. De där grejerna har legat i vår källare hur länge som helst. Det är inte så att vi använder dem. Det är väl jättekul att Sankt Hansgården ska öppna den där smedjan igen och visa upp de där grejerna som gjordes där för hur länge sedan som helst. Det är väl roligt? Men Katarina, vet du hur värdefull dessa saker är? Alltså, det är mitt arv. För min släkt. Det är vårt arv. De kan ju försvinna jättelätt. Det är klart att de inte ska försvinna. Det är väl kul att de ska visa upp dem där i smedjan och de får hänga där. Och tänk vad stolta dina barn skulle bli. Ja, snälla pappa. Jag tycker det låter coolt. Okej, okay, ja. Okej, ja. Men då är det på ett villkor. Det är jag som överlämnar sakerna och snackar med Sankt Hansgården. För de ska hänga högt, det är ingen som ska kunna få tag på de här grejerna, okej? Okay? Mm, se till att få med den där solen bara. Solen. Jag tror du försöker bråka lite med mig just nu. Du vet hur mycket den betyder för mig. Ja, men solen är ju det enda som är fint. Ska de få hänga upp bara svärd och yxor, eller?
Svart russon. Coolt. Okej. Okay. Vi kör. Men då ska de se till att smedjan ska vara låst. Natt och dag förutom visning. För du vet hur det är om den här solen, Katarina. Det är inte bara så att du är rädd för spöken då? Vadå spöken? Menar du, mamma? Fråga pappa. Vad spöken är. Vadå pappa? Det sägs att för 200 år sedan så fanns det en smed som la en förbannelse över vår familj och släkt. Han stal våra ägodelar och det är något som jag tror att han gör än idag. Lägg av. Skräm inte upp barnen för mycket. Det sägs att det spökar i domkyrkan. Det är bara Mats som hittar på. Men nu räcker det. Det finns inga spöken. Och nu ser ni till att äta här ordentligt. Och du har bestämt nu tillsammans med mig att på måndag så är det du som lämnar de där smedjegrejerna, inklusive den där solen. Ja, det är väl så. Det är mamma som har all makt i den här familjen. Ja, men hur skulle det se ut om du bestämde allt det, pappa? Älskar dig. Vet du hur värdefull dessa saker är? Alltså, det är mitt arv. För min släkt. Det är vårt arv. De kan ju försvinna jättelätt. Vadå försvinna? Det är klart de inte ska försvinna. Solen såg som en central himlakropp. Det är väl kul att de ska visa upp dem där i smedjan och de får hänga där. Smeden massa. Men solen blev ett i lagom tid. Mystiska ljus. På midsommardagen och på julnatten. Bara så att du är rädd för spöken då. Så förtrollande verkligen. Ska det verkligen synas till allmän beskrivning? Skulle återvända från efterlivet hans rättfärdighet. De är bra på att spela tuffa, men egentligen är de nog bara rädda för sånt som är annorlunda. Aha, Mats tror på spöken. De här grejerna har funnits i vår släkt snart 200 år. Och det är väldigt viktigt att de inte försvinner. Framförallt så. Föremål som en gång gjorts i den gamla smedjan hade nu återvänt. Men ingen hade räknat med att det skulle börja spöka på gården. Alltså, hallå! Men du! Är jag inlåst här? Hallå! Jag är ju själv här. Jag stänger själv idag. Telefonen. Tänk nu då, ja tänk. Jag ringer Simon. Jag har inte klarat av trånga utrymmen. Hallå! Alltså det är inte kul längre nu, för jag är... Halv två. Och jag är inlåst här i skafferiet. Ingenting funkar inte att öppna. Och det funkar inte att ringa heller. Jag har försökt allt. Om jag är död imorgon, mamma, så vill jag att du ska veta att jag älskar dig. Simon, blir det något kaffe eller? Jag fixar kaffet. Vad gör du här? Jag tror du spökar här. Har du kaffe? Ta mig härifrån. Ja, då är det bara en vecka kvar tills vi ska ha nyöppningen av smedjan. Så vi får tillbaka lite gamla objekt. Alltså vänta, jag måste säga en sak. Alltså jag tror verkligen spökar här.
Ja, alltså jag blev inlåst i skafferiet där borta och det, jag trivs inte här längre. Det är läskigt. Robert, inte detta nu igen. Ja, alltså Marianne, vi har väl viktigare saker än det här att diskutera. Nej, vi har nog faktiskt mer viktiga saker att prata om än andarna här på gården. Men ja då, jag mår inte bra i det här. Alltså jag blev inlåst i skafferiet där inne. Det var inte en trevlig upplevelse. Jag vill inte mer nu. Vi måste skjuta upp det här. Sofia, de står. Vi klarar oss. Jag dömde dig fattig då. Se på ditt halsband. Det är samma inristning som på solemblemet i smedjan. Jag tror det spökar här på gården som i domkyrkan. Jag vet hur man får kontakt med spöken. Häng med mig. Vet du verkligen hur man gör det här? Ja, jag gjort det många gånger förut. Du ska viska i glaset och kalla på spöket. Spöket? Finns du här? Lägg fingrarna på glaset. Mina fingrar sitter fast. Det är så här det går till. R. O. O. P. A. A. P. P. O. M. A. R. I. Ropa på Marianne. Marianne! Men, Mats, Sofia, vad gör ni här? Här får ni inte vara. Åh, spelar ni anden i glaset? Det gjorde jag också massor när jag var liten. Får jag vara med? Hur är det man gör nu igen? Du ska bara lägga fingrarna på glaset. Jag är inte Marianne. Jag är din gammelfarfars gammelfarfar, Mats. Masse heter jag. De stal.
De gör. De tog min familj. Solen. Min sol. Den måste tillbaks till sin rätta plats. Till domkyrkan. Ni måste hjälpa mig. Vad hände? Det är låst. Ska vi verkligen göra det här? Ja, det är klart. Det är det enda sättet att ge fri till din gammelfarfars gammelfarfar. Förstår du inte? Det är han som tände ett ljus i domkyrkan, midsommardagen och julnatten. Dessutom stal de ju från din familj. Jag tog nycklarna från Marianne på vägen från loftet. Vi fixar det här. Okej, vi gör det för massor skull. Inte alla hade vågat sig på det som Sofia och Mats gjorde. Men det är inte heller alla som intresserar sig för mystiska saker och tycker sig höra andar som vandrar mellan liv och död. Men tänk att de lyckades. Prästen från domkyrkan kanske inte trodde på andar, men han höll ändå ett öppet sinne när Mats ringde om solenblemet och valde att undersöka det mystiska fallet. Hej, kan jag få tala med domprosten? Hej, ja, det är Anders. Jag har en viktig sak jag måste få berätta för dig. Du, jag tror vi måste mötas och prata om just det här. Det är med stor glädje jag idag vill meddela. Det vackra solemblemet är tillbaka på plats. Solen var återlämnad och monterad på sin rätta plats. Och Masse, Mats gammelfarfars gammelfarfar, kunde vandra vidare i frid. Som planerat flyttade Sofia vidare under sommaren. Midsommaren passerade fri från spökerier i domkyrkan och på Sankt Hansgården. I september började Mats skolan igen. Han tänkte ofta på den där tiden med Sofia. Han ringde henne på telefonnummer han fått men som inte var i bruk. Och han skrev brev till angiven adress som aldrig besvarades. Det var som om att hon aldrig funnits, bara i hans minne. Måste du verkligen åka redan idag? Ja, tyvärr. Min morbror fick ett nytt jobb. Men tänk på att vi lyckats med. Solemblemet har återvänt. Jag kommer sakna dig. Sofia, min sommar har varit bra, förutom alla myggbett förstås. Jag vill tacka dig igen för det du gjorde och för att du var min vän. Det är du fortfarande, var du än är. Det är bra i skolan nu. Jag och hans mannerstråle har blivit kompisar sedan våra familjer träffats och talat om vår historia. Jag behöver en till i mitt lag. Vill du vara med och spela? Okej. Jag saknar dig och hoppas att vi ses igen någonstans.
Du ska viska i glaset och kalla på spöken. Sofia, finns du här?